Jag är så tråkigt här hemma hos mig. Det enda jag gör är att titta på tv hela dagarna. Och nu funkar den inte ens. Jag går ut och tittar ifall jag kan hitta någonting. Alltså de här dörrarna nu för tiden. Men. Va? Är det en pizzeria? De där gubbarna ser verkligen roliga ut alltså. Wow. Skulle du verkligen vilja besöka det här? Ja, jag går in här då. Men, ingen här. Ja. Åh nej. Jag måste ringa. Vad var det där för någonting? Spring. Jag är säker här. Där. Göm dig. Jag tittar ut. Han är där! Göm dig bakom lådorna. Göm dig. Nej, jag är fast. Dödfängsel. Jag måste springa. Stäng. Han är där utanför. Stäng alla dörrar. Vad är det här för ställe? Va? Öppna den. Säg. Han kan inte se mig här. Han borde inte. Han står där. Göm dig bakom öret. Göm dig i hörnet. Han är helt förvirrad. Alltså jag måste ta mig ut här. Ifrån. Okej, jag smyger. Jag är så rädd, mamma. Alla här är förvirrade. Jag är förvirrad. Utgången, spring, hem. Det där var en helt dålig idé. Helt fel. Dålig. Öppna. Att pappa kommer hem snart. För liksom, han kommer ju snart att invadera mitt hus. Jag antar att jag går och lägger mig. Sängen är ändå helt rufsig så blir det mycket så här smuts på den. Soffan är ganska clean då. Så jag antar att jag sover här. Hoppas att pappa kommer tillbaka. Jag drömde en jättekonstig dröm. Jag drömde om att det var någon som var där i det där huset där borta. Det är natt. Jag måste verkligen checka för jag drömde om det här huset igår natt. Jag önskar att jag hade en ficklampa men vår familj är så himla så här, ont om pengar. Jag får i alla fall lite lys på mig. Det är mörkt. Åh nej! Vad händer här?
Nej, han står där. Han står där. Varför kan jag inte röra mig? Varför kan jag inte röra mig? Jag kan inte röra mig. Varför går min kropp in dit? Nej. Sluta. Ugh.